Black Stallion Napa Valley Chardonnay. Och nu befinner vi oss i ett distrikt som heter Oak Knoll. Mm. Och vad kan du berätta om det området? Och vad skiljer det sig från Mount Vider där vi var tidigare? Ja, alltså Oak Knoll kan man säga, det är ju stort sett precis vid öppningen av den södra delen av Napa. Så att här ligger man ju väldigt nära då San Francisco Bay på något sätt. Här får ni väldigt stor påverkan från just från de här vindarna, från Stilla havet och även från dimman börjar komma ner där, så att du får direkt en av de kallare AVAs då i Napa faktiskt. Mm. Vi testar det. Ja. Lite mer så att säga klassisk, så det här lite mer fylliga, lite ekigare touchen. Alltså verkligen, jo men det kan man ju se. Och liksom det här, de kör ju verkligen all in på det där. Verkligen så är lite mer smörig av popcorn med väldigt tropisk, finns en tropisk frukt och äggvälpen, jag tycker det är popcorn, lite burkmajs till den där. Verkligen, precis, verkligen så. Det är precis man vill ha en fyllig chardonnay. Ja, men gillar man det här så är det verkligen inga konstigheter. Jag tycker att det funkar hur bra som helst. Det är ganska intressant för det är ändå rätt olika stilar av det är Napa och det är Chardonnay, men de har ju vissa likheter men också väldigt olika, framförallt i kanske den här ekstrukturen och det där. Det är verkligen det som är så häftigt med Chardonnay. Därför man tycker Chardonnay är så fantastiskt, att man verkligen märker var den har vuxit, vad vinmakaren har gjort. Man får de olika tendenserna och det gör att man, därför är Chardonnay så rolig druva. Ja. Att man liksom bara genom så säger vad det är, det här lilla området märker sådana fundamentala skillnader. Verkligen, precis som du sa, att den visar sitt ursprung så tydligt. Men alltså, om man snackar mat och Napa Chardonnay, vad skulle du servera till de här vinerna? Ja, alltså jag tror att man vinner klarar av ganska mycket. Kan ju definitivt smälla in någon bra. Alltså man tar, ska man köra klassiskt måste man säga vitt i fisk. Nej, men om man kör en bra fiskbit, kör man en bra piggvar, en bra härlig skyssmörsås. Liksom den biten går hur bra som helst. Men det går lika bra att köra en bra helrostad. Liksom bra, det som är skönt med fat är att när du har fat kan det gå lite mer grillat. Så du kan definitivt köra liksom en bra kyckling, varför inte en tonfisk, alltså filé grillat. Liksom fläsksid. Det skulle säkert också kunna funka. Absolut. Alltså, till Black Stallion, tänker jag, som har det här lite smöriga munkänslan. Verkligen. Jag tror att du kan också definitivt slå på lite mer också krydda, lite mer lite hetta här också, för du har en ganska fin fruktsöppna här. Ja, verkligen. Båda de här ligger ju faktiskt på över, det står 14,2 på häst och 14,5 på är det någonstans man brukar hamna så att säga? Ja, man brukar ligga åt just den alkohol. Det ska inte skyndas, alltså tas bort någonstans, utan att det är ju så att Napa är ju som får det ganska varmt. Det blir bara varmare. Ja. Och alkoholen kommer vara hög. Ja. Det behöver inte vara det, men tendensen av generellt är att man tenderar att ha lite högre alkohol. Mm. Vad skulle du säga, för att just den sista här, Black Stallion, där känner vi ju verkligen tydligt ekfat. Och det är lite ganska, om man ska generalisera, så brukar man, det är det man associerar just Chardonnay från eller Kalifornien överlag, lite fläskigt. Men är det en trend som håller på att ändras, eller liksom är det något som är cementerat i vinmakarkulturen, eller vad ser du som kan området? Jag skulle säga så här, att jag tror att ekfatslagrad Chardonnay dominerar ju totalt, absolut fortfarande. Den andra stora skillnaden är att det är inte den ensamma liksom, herran på täppan längre. Nej. Att den sen supplementeras mycket med av den just det mer slankare, ofatade kanske, eller mindre fatade, gamla fatstilen, lägre alkohol, skördas tidigare eller från mycket andra liksom vingårdar som ligger högre upp eller kallare. Så att det finns en ny stil av Napa Chardonnay som är mer lik den kanske mer burgundiska stilen, om man ska jämföra med någonting. Ja. Det känns som att det är en liten övergripande trend på många platser i världen. Men verkligen så. Men med den här ekfatsgrejen, är det någonting som ändå har hängt med väldigt länge? Eller var det så att man började också i en lättare stil och sen så kom man på att ekfat, det är ju coolt. Och sen så har man, eller liksom, har det varit en standardgrej länge? Jag skulle säga så här, mycket av det här krediteras väl till, inte bara, men mycket till just Robert Parker och en väldigt känd vinkritiker från Amerika som började med en tidning som heter Wine Advocate.
och han började ge viner 50-100 poäng skalan poäng då, och han gillade en stil som var lite mer fylligare och kralligare och även för vita och röda, så att han, den tendensen lever ju fortfarande kvar vidare i många aspekter. Men han har ju fått ett förminskat inflytande, eller brutalt förminskat inflytande. Verkligen. Vilket gör också att det här öppnas upp för andra typer av stilar. Så jag skulle säga så här, att liksom, de som fortfarande gör det här kommer fortfarande göra det, kommer sälja hur bra som helst. Men det har öppnat upp för en större variation av stil, ja. Vilket jag välkomnar mer. Ja, verkligen. Och det är kul att det finns båda, för man behöver inte välja. Eller hur, så? Verkligen. Ja, men verkligen.